Ja, det är 1-on-3 klutchen alltså för vinsten. Zombie apocalypse. Ska vi rusa och ta den där AWP'n i toxic? Jag går sol och B, ställer typ i någon annanstans. Så tar jag hand om B. Jag lägger en decoy så att det ser ut. Jag får väl gå i mitten, det är jätteläskigt. Gå inte där. Nej, jag skiter i det tror jag. Jag går med er till A. Okej, det var en tryck. Spring B, allihop. Ah, det är en här, lilla jäveln. Mitt är sätta. Kom och hjälp mig då. Bomben ligger här, hörni. Ja, han har neger. Oj, förlåt, Apan. Bomben sätta. Ligger. Sätta. Jag fattar inget. Martin har bomben. Martin har bomben. Pusha nu. Ja, det är 1-on-3 klutchen alltså för vinsten. Martin, jag kommer Martin, jag spelar på din dator. Jag kommer. Det behöver man inte göra. Det kan inte bli värre än att det blir oavgjort. Nej. Gå och göm dig någonstans. Eller ja, just det, de antar ju då. Bakom dig. Vänster. Han var lilla sand, Martin. Bra, Martin. Det var ett jättefult vapen också. Du bara fixar det. Åh! Oh! Oh!